Vad är det för konstverket? Min kamera filmar så bra så. Fantastiskt konstverk. Borde skicka det till museet. Måste jag ta tofs sen? Tofs i håret. Jag får inte tofs på benen för det var så. Det är inte på pedalerna. Vänta, det lyser. Kom här, vi ska slå här. Ljuseffekterna. Vad snyggt. Har jag blinken också? Är det glasögonen som gör allt? Nej men. Och så kör jag. Måste ta bort stödpinnen här. Ja, det är den där som gör allt va? Nej, det är så scary movie. Nej, nej, vad gör vi? Stödpinnen! Oj, vilken bra stödpinne! Ja, jag vet. Det var den som lutar sig mot huvudet. Nej, det är den här, det är den här som gör allt. Stighelmer. Oj. Du satte dig i Stighelmer. Nej, vad fan! Tack så mycket. Han drar kuken på han! Vad fan! Halshuggen! Kasta snöbollar och se om vi får ner den först. Okej. Ja, jag tar den! Nej, så kör vi det här slaget och sånt här, under här, där. Kidney shot. Ja, eller kidney shot. Vad snyggt. Tack för att du använder den här. Här ser du här. Fan vad du failar. Hon åker inte så här. Nej, hon är ju slått sönder. Vi kastar snövård på henne så är det så lätt. Ja, kul. Vänta det. Vad gör du? Min sista. Jag ska kalla sönder den här så inte. Oj, vilken effekt. Nej. Helt läs. Alltså den liksom, de sitter ju kvar. Jag nickar. Kom och åka. Ja, det var det. Kasta på kar. Flika av på mitten. Har du? Nej. Hej mamma. Jag träffade Elias eller? Jag var meningen. Jag var meningen för Elias alltså. Ansiktet mitt i fejan nu. Sätt dig ner. Jag fick chansen för i sönder. Kom missa. Hej! Du kan ju inte kapa håret. Ta det lugnt grabben, han är barn. Jag kanske inte blir råd. Nej! Vad gör du? Nej! Dra en efter va? Vad gör de? Jag kan inte åsli. Vad fan jag har inte. Jag måste stå. Jag måste vara in med så otroligt bra digitalt så som visar otroligt bra kvalitet. Nej. Men sen kan du lägga upp fobia. Ja, jag vet. Jag vill göra en ny akmofobia. Ja, det är bra. Jag sparkar på stället du tyckte det var bra. Men. Ja, nu glömde en snövit. Åh nej! Ja, kolla nu, sista snöviten. Oj! Vad gjorde du eller? Så det här är ungefär lika mycket va? Åh, vad snyggt. Nej, inte Hagberg med snö. Det är så här farligt. Alla liksom, hur går det, flyttar sig bakåt. Smart. Håll med röven! Bäst, svär sig i Elias röv istället. Alltså det är Stine igen. Tja! Jag fyller i ögon. Aj, det gjorde ju ont! Kameramannen blir anfallen. Ja! Kasta stöd på bilen, det är ju bra. Vilken dom! Kolla fram mobilen! Det här är en 3D-film, det blir coolt. Ja, 3D-film från en vinkel. Det är bra. Jävlar vilken snöboll! Det var lite lame där tycker jag. Det är lite blöst om fel Agnes öre för att vi snöar. Jävlar!
spelar någon roll, för det kommer bara att smälta. Ja, jag vet, men det kanske märks att du startar det. Aj! Du träffar min fot! Jag tror inte att du ska skuta in.